faktiskt längst tecken i det där. Jonas Jansson som inte hänger med riktigt, och det kan vara för tungt. Jag tror att det kommer att bli en ganska tuff match där nere genom första kurvan. Och det kan vara bra att ligga lite bakom och avvakta. Jonas Jansson åker faktiskt, så får han lite smäll i sidan, vilket gör att han tappar tempo. Åker in på en fjärde plats och det är stopp där nere för Jimmy Karlsson. Nej, det är det inte, utan det är... Det är Vaitinen som blir kvar där nere i Sverige. Det är 321 som tar hand om centern. Kalle Morell och han jagas av Jimmy Karlsson i den gula Opel-Vectran från Skepptuna. Där är på tredje platsen 302 Christian Hansson. Jajamän, han är glödhet i det här läget, sticker upp direkt i ledningen. Christian Hansson kom från tredje platsen. Nu var det två grupper och två kompisar på placeringar. Så vill han åka fortare igen nu då Jonas Jansson ifrån Rasko. Som var lite försiktig in i första böj, men då har han kört upp till tredje platsen. Så har han lite upp där nere med Blomman som kommer. Trycker på ganska hårt där, Blomman som är på fjärde plats. Och så är det Jimmy Karlsson som är nere på en... femte plats så här långt, och de är ganska tuffa för att det har gått ett och ett halvt varv och de hänger fortfarande ihop. Det är bland de tuffare finalerna jag sett där borta. 302 Christian Hansson är i ledningen. 321 Kalle Morell på andra platsen, och så tappar han Mark och Jonas Jansson, och Roman går upp till en tredje plats. Och då ska vi se om Roman har fritt spelfält framför sig då. Men så kommer Jansson igen och nu växer det ordningen och hjälmarna här uppe, men Jansson tar tillbaka sin placering. Men har vi lite för bråttom, han har ju det. Och så blir han utanför banan och så hänger Blomman upp sin bil på underredet på en sån här grusök. Och han skulle inte vara där ute och köra egentligen. Han försöker att gasa och gasa, men han har ett hjul som hänger löst i luften och då får han inget fäste för andra hjulet. Så han blir väl kvar där om han inte får hjälp ner. Vilken utveckling. Och så ser vi att Jonas Jansson då har problem med sin Mazda C23. Kommer att bli stående nere i första böj då efter långa startrakan. Och så är de då helt plötsligt bara två bilar där uppe som gör allt för att komma högst uppe på pallen. Och så öppnas det möjligheter för Kristoffer Weissinen som var helt ur spel. Stod still nere i första böj, helt avkopplad ifrån fallplatser och allting. Men faktiskt så är han nu uppe på tredje plats, så kan han hålla sig kvar där, så är han ju på pallen. Det är fortfarande så att det är 302 Christian Hansson ifrån Skepptuna som äger finalen. Det är 321 Kalle Morell som är på andra platsen. Och så är det då Kristoffer Weissinen ifrån Stockholms Bilklubb som har kört upp sig till en tredje plats efter att ha stått stilla. Vart helt avkopplad ifrån övriga fältet. Blomman kliver ur, lite förbannad över att han blev hängandes på vallen där. Det hjälps inte att pappa hade investerat i nya däck när ett hjul hänger i gruset och bara snurrar. Då skulle han ha öppnat en diffad växellåda på den här, så att han har fått samma drivning på båda hjulen. Då har han kunnat komma loss, men inte som det ser ut nu. Så är mer än halva finalen körd och fortfarande så att det är 302 Christian Hansson ifrån Skepptuna som är i ledningen, men han har inte lyckats skaka av sig Kalle Morell helt och hållet. Kalle är där bakom, väntar bara på att det ska komma ett litet misstag så att han kan tjäna några bilmetrar redan. Vi är inne på sista varvet, vi är på väg in mot målflaggan. Jag tror att han har fått en liten spänn på sitt vänstra framhjul, Christian Hansson, men inte värre än att den är klart körbar och styrbar. Han vinner juniorfinalen. Christian Hansson, 302 från Skepptuna MK, före 321 Kalle Morell från Hofors MK. Och så ska vi då ha in på en hedrande tredjeplats Kristoffer Weissinen från Stockholms Bilklubb. Då ska vi avsluta finalen och så har vi lite bärgning att klara av. Då linar vi upp med veteran- och damklassens A-final. Vi har fått upp första spåret från Rätte Karl Olsson från Rasbo MK med sin lila gula Saab 9900. 7-5, 7-19 poäng. Så har vi med oss också Petra Nordqvist 218 i den svartröda Saaben som hon nyligen har fått tagit hand om, som har vunnit en final. Kör för MK Kopparberg 7-5.